Idag är jag i Gottsunda, Gottsunda centrum, högst upp på sjätte våningen. Vi har just invigt Uppsalas utbildnings- och jobbcentrum. En jättefin satsning från kommunen. Den syftar till bland annat att stärka olika individers möjligheter som idag står utanför arbetsmarknaden att komma in på den. Genom utbildning och genom jobbcoaching på olika sätt. Det stärker också den här satsningen och egentligen hela området. Det är väldigt viktigt att vi kan utveckla Gottsunda tillsammans till en ännu mer och levande och rik stadsdel än vad den är idag. Och alla vet ju att Gottsunda också dragits med en hel del problem. Så det här är en väldigt viktig satsning för den förändring Gottsunda har nu och framöver. Hej Susanna. Hej. Du är utbildningsledare på Lärcentrum. Berätta lite mer, vad är det? Lärcentrum är en plats där vi hjälper elever som är i behov av stöd inom komvux. Så vi ska hjälpa dem att nå sina utbildningsmål, ta sina betyg. Vi ska motverka avbrott. Vi vill helt enkelt att fler ska komma i egen försörjning. Det låter ju jättebra och otroligt viktigt. Lite kort bara, hur gör ni det där då? Vi som jobbar på Lärcentrum jobbar som studiecoacher kan man säga. Vi är alla lärare på olika sätt. Och vi träffar eleverna och frågar vad de behöver hjälp med. Och så hjälper vi till med det helt enkelt. Och sen får de sitta här och studera så mycket de vill. Från måndag till fredag. Hur många platser har ni då? Vi har inte antal platser så. Utan är det fler elever som behöver, då möblerar vi om. Och så får vi in fler elever helt enkelt. Okej, tack. Herman, du är ju utbildnings- och jobbcoach. Kort bara, vad innebär det? Det innebär att guida och coacha människorna som kommer till oss och vill ha hjälp med studieansökningar eller utbildningsansökningar. Hur många är det som har kommit sedan starten här? Vi förstartade lite grann under våren här. Ja, sedan starten hittills har vi haft över 4 000 besökare. Oj. Det är mycket. Vad är det för vanligaste frågor man behöver bli coachad i? Alltså, alla möjliga frågor kommer. Från låt säga UHR, hur ska vi validera våra utbildningar, till hur ska jag hitta något jobb, hur ska jag söka jobb, hur ska jag vidareutbilda mig. Så att det är väldigt, väldigt olika frågor som kommer. Men som sagt, vanligaste frågan handlar om jobb och utbildningar. Hur många coacher är ni? Vi är tre. Tre på 4 000? Ja. Wow. Tack. Tack ska du ha. Som vanligt, höll jag på att säga, så bygger verksamheten på engagerade och drivna medarbetare. Fantastiskt att få komma hit till Gottsunda och se det i verkligheten.